I den här videon visar jag varför du ska lägga nötter i frysen i ungefär 5 minuter. Se till att du tittar på videon till slutet. Om du gillar att äta nötter som du måste knäcka själv känner du kanske också till det här problemet. Vissa nötter är mycket lätta att knäcka. Du tar nötknäckaren, använder den och nöten är redan öppen. Men det finns alltid nötter som inte är så lätta att öppna, inte ens med en nötknäckare. Och om du någonsin har haft en sådan nöt, vet du hur irriterande och utmattande det kan vara att du inte kan knäcka den. Men det finns faktiskt ett superenkelt trick för detta och jag vill presentera det för dig i den här videon. Allt du behöver göra är att ta dina nötter och lägga dem i frysen. Fördelen med frysen är att strukturen på nötternas skal förändras något, vilket gör det lättare att knäcka dem efteråt. Allt du behöver göra är att låta nötterna ligga i frysen i 5-10 minuter, för det räcker. Då har du inte problemet med att nötterna är frusna eller stenhörda efteråt, utan bara att skalet är något kallare och att strukturen redan har förändrats så att du lättare kan knäcka dem. Detta innebär att även nötter som inte är särskilt lätta att knäcka kan knäckas mycket snabbt och enkelt. Nötterna är inte kalla eller hårda på något sätt eftersom de bara låg i frysen i 5 minuter. Om du ofta har problem med nötter som inte går att knäcka så lätt bör du definitivt prova det här tricket. Om du också vill veta varför du ska tända eld på en spaghetti, titta då på videon som jag länkar till på skärmen nu. Jag skulle bli väldigt glad över en tumme upp och en prenumeration.